Hej, ja, mitt namn är Rickard Lundgren och jag är så tacksam för att vi har den här stunden tillsammans. Eh, visst är det härligt att höra sången från Oskar och Marit. Den går rätt in i hjärtat och den tar med oss till Gud på ett fantastiskt sätt. Och jag Ja, jag blir lyft av det. Jag hoppas du redan känner här ikväll hur det, hur det är någonting annat i luften, att det är någonting annat i sändningen, att det är någonting annat i ditt liv som faktiskt håller på att drabba dig. Och jag kan ju avslöja, avslöja redan nu att inte bara jag har bett för den här kvällen, utan det är många som ber just nu för dig som tittar och lyssnar eller kanske står med din mobil någonstans. Så, Försök bara att vara lugn, känn friden, känn, känn ron och, och ta emot det jag ska försöka berätta för dig. om. För att Jag har tänkt länge på vad jag skulle vilja dela den här kvällen. Och jag, jag är ju en troende, jag tror på Gud och jag tror att Gud kan tala till människor. Och Jag tror att han har bett mig att tala om det här till dig. Och Det blir lite rivstart med att jag faktiskt vill avslöja temat, och det är, det är psykisk ohälsa. Det är ångest. Det är någonting som vi faktiskt alla är disponibla att kunna utveckla och få erfara. Men det är inte behagligt. Och jag kommer tala om det här en liten stund i början utifrån egna erfarenheter. Eh, och har man ångest, då kan det nästan vara jobbigt att bara höra ordet i eh, tv så här. Men jag hoppas att du kan ha eh, lite generositet och tillåta mig att få exemplifiera lite i början. För Jag tror att det är väldigt många som kommer känna igen sig i detta. Faktiskt så är det ju så att en och en halv miljon av det här landets befolkning har ångest eller har återkommande ångest. Så det här är ett ett rejält, ett rejält stort lidande som finns över hela vårt land. Och Då kan man undra varför ska vi tala om någonting sådant? Varför ska det finnas i en kristen gudstjänst? Jo, jag kommer till det. Det finns faktiskt någonting som står i väldigt mycket paritet till just ångest. Och det är, som titeln är för hela den här månadens program, det finns ett namn som har en frihet att ge, och det namnet är Jesus. Men vad kommer då ångest ifrån och, och, och varför får man det? Och, och, och vad är det egentligen? Ja, eh, ångest skapas av att man uppfattar en situation som man har befunnit sig i eller befinner sig i eller kan komma att befinna sig i, som hotfull. Eh, och, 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 och det gör oss rädda. Och Den rädslan eh, kan man då välja att ignorera eller försöka kämpa emot. Och Gör man det, så kan kroppen i sig själv, eh, självklart är det själen och hjärnan alltså, som det här händer i, eh, bestämma sig för att nej, den här rädslan tänker jag inte gå emot. Då får vi en konflikt in i oss. Man brukar säga så här, att när hjärtat vill en sak och hjärnan någonting annat, då är det en konflikt och det går inte kroppen med på. Då slår kroppen till med ångest. Och det är en urkraft som är så fruktansvärt stark. Så det är bara den som har erfarenhet det som vet vad jag talar om. Det, det, det är liksom inte någonting man bara skakar av sig. Det är inte bara lite ängslan. Utan det är en kraftig kraft som slår till. Därför att jag lever med en inneboende konflikt. Eh, Utifrån samtal med mina psykologer som jag har samtalat med och samtalsterapeuter så uppfattar jag egentligen ångest som en i grund och botten kanske rent av en naturlig reaktion. Därför att den träder till när jag försöker ignorera eller vill fly undan en stark rädsla eller oro i min kropp. Och då, då tar kroppen till detta som en slags värn eller ett försvar för oss. Och det är väldigt svårt att tänka rationellt under en ångestattack. Vi kan tala till och med om en panikångestattack. Då, då, då kan man inte lugna ner sig, utan den måste man rida ut. Och de flesta som erfar det tror att man kommer att dö under en sådan attack. Man har svårt att andas, hjärtat går fort. Och även om man har tidigare erfarenhet av det, så är det som om det vore nästan första gången när man får uppleva det. Wikipedia säger så här, Ångest är ett sinnestillstånd som karaktäriseras av stark rädsla, nervositet, oro, ängslan och känsla av en överhängande fara. Och när jag läste det, då kände jag verkligen igen hur det har varit för mig när jag har haft ångest. Alltså att man nästan tror att nu rasar någonting över mig snart. Och Det kan också, det, det kan också vara så här att ångest uppstår därför att man man, man bär på skam, man bär på skuldkänslor, man, man, man har ångest för att man har gjort någonting som var fel och man vet om det här och man är rädd för att behöva skämmas. Jag har läst böcker om hur stor procent av vår ångest som beror på grund av skam. Men det är ganska mycket det. Att man känner att jag kommer få skämmas, jag kommer komma till korta. Och då genererar det också ångest. För kroppen vill inte gå in i en situation där jag behöver skämmas. För det upplever kroppen som riskfyllt. Ångest, måste jag säga nu innan jag avslutar den här biten, är inte farligt. Det är viktigt att säga. Men för den som upplever det så är det väldigt obehagligt. Eh. Jag har några trauman som jag har fått mig i livet. Och det är ju nästan svårt att leva livet utan att vara med om ett trauma. För det, allt kan ju hända. Men jag ska ta några få exempel bara för att du ska kunna identifiera dig. Och förstå att jag litegrann vet vad jag pratar om. Jag var ett barn. Och en missbrukare. Och han var svårt påverkad av droger just då. Tog sig in en natt i vårt hem och var hotfull. Och jag väcktes mitt i det här. Och jag insåg, fast när jag var ett barn, på bara några sekunder att det här kan sluta så illa att någon dör. Så tänkte jag. Och jag insåg också att jag har inte en chans att förändra utgången på detta. Jag rör inte på den här människan. Detta gjorde att när jag senare i livet såg andra berusade människor så reagerade jag instinktivt från ryggmärgen med ilska, irritation eller en våldsam rädsla. Inte minst om de kanske liknade den här första personen lite i utseendet. Och det här var ju alltså en, ett trauma som gav mig ångest stup i ett, om och om igen. På olika sätt. Och jag ville bara hålla undan det och trycka ner det. Men den rädslan jag bar på gav mig ångest. Jag kunde sitta på ett torg och se en, en, en berusad människa och plötsligt så kände jag denna kraft, urkraften gå igång i mig. Jag var i en bilolycka i Pakistan 2009. Det var en ganska svår olycka. Minibussen rullade och rullade. och rullade och Många av oss blev skadade som var i bussen. Och ja, vi tog oss hem. och, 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 och Det gick ju under omständigheterna ganska bra. Några är och brutna ben och så. Men när jag senare, jag gjorde många andra resor till andra till länder däremellan, Men när jag senare, resor några år senare, skulle tillbaka till just Pakistan så står jag i farstun och har min väska i ena handen och tar upp bilnyckeln i andra handen, och får inte luft. Det är som hela, hela marken öppnar sig och jag är säker. Nu har jag hjärtattack, hjärnblödning och annöd på en gång. Jag var övertygad om att nu dör Rickard här på fläcken. Och jag fick signa ner på trappan, mina barn satte sig vid sidan av mig och klappade om mig och det hjälpte ju väldigt väl måste jag säga. Men jag var tvungen att rida ut den här ångesten som kom därför att jag kände just det här, en överhängande fara. Pakistan är lika med bilolycka och att man kan dö. Och då säger kroppen stopp, men hjärnan sa åk, du måste passa flyget, du får inte komma för sent. Och där i finns konflikten. Jag har också varit utsatt för utmattningssyndrom. Och jag var sjukskriven hela 2012. och Jag har ja, det man kallar för utbränd och jag blev deprimerad. Jag tog en hel del olika antidepressiva för att hamna rätt. Det blev biverkningar och det blev eh, svårt att sova. Jag fick ta olika sömntabletter. Till slut fick jag ta medicin för att klara de andra medicinerna. Så hela mitt nattduksbord var fullt med små burkar. Eh, och mitt stora problem i den situationen, det var att jag innan det hade varit väldigt rädd för att göra människor besviken Jag ville framförallt inte svika människor. Och det hade mycket med mitt jobb att göra, tänker jag nu i alla fall efteråt. Och jag kände en skam över att jag räcker inte till. Och, och, och jag gör människor besvikna. Jag lever inte upp till det jag själv ens har förväntat mig. Och den här skammen gav mig ångest. Jag tänkte till och med till slut det blir ju bättre om jag dör. För Jag kommer aldrig kunna reda ut allt det här. Det är bättre jag tar livet av mig. När den tanken gick genom mitt huvud så, så, så var det otroligt overkligt. Jag var alltså suicidal. Jag var även väldigt konspiratorisk. <laughs> jag trodde det fanns fiender bakom varenda liten gipsskiva som hade planerat alltihopa. Jag var också, hade också sociofobi, jag var rädd för att möta människor och viss paranoia också. Eh, så det var många saker som <coughs> var eh, tuffa för mig i den situationen. Och när man har kommit dit dithän att man nästan ser det som en utväg att sluta leva. Ja, då... då, då, då då känner man mycket skam. Det var väldigt svårt att se människor i ögonen. Jag hade aldrig trott då att jag skulle stå här och tala till dig genom tv media. Det, det, det var en helt overklig surrealistisk tanke. För psykisk ohälsa, det är som en förbannelse på riktigt. För oss som har fått uppleva det, för oss som har fått gå igenom det, så vet vi att den slår sönder våra liv. Det är, livsglädjen försvinner, livskvaliteten försvinner relationerna går sönder, <kör> karriär och till och med ekonomin blir ju drabbad. Och Till slut kan även fysisk hälsa bli drabbad. På tal om det så ska jag, Vi är ju i live, faktiskt jag att be vän kommer med ett glas vatten här nu så att jag kan ro mig igenom resten av min hälsning. Eh, Wikipedia använder ju begreppen, som du hörde i början, rädsla, skam, skuld och oro och överhängande fara. Det är ganska intressant att just de orden har väldigt mycket med Jesus att göra. Jesus vet nämligen exakt hur det är att ha ångest. Jag vet inte om du visste det. Men, men så är det. Han vet precis hur det ligger till när man är riktigt orolig och bekymrad över någonting. Jag ska ge dig fyra exempel från Bibeln. Och Det ena exemplet är från Johannes 12. Och Det är mitt i Jesus karriär, mitt i hans tjänst. Han var ju aktiv tre och ett halvt år. här på jorden. Mitt i den tjänsten så drabbas han av ångest. För han är orolig. Han är rädd. Då säger han till två lärjungar som står i jämte honom nu har min själ djup ångest. Vad ska jag göra? Och du vet, Vi vet som är kristna att Jesus är Guds son. Är det någon som vet allting, så är det ju Gud. Och Ändå så står Guds son här på jorden och säger vad ska jag göra nu. Har du känt så någon gång? Har du också känt? Jag har så djup ångest att jag vet inte om jag ska sova, äta, jobba, springa, fly. Jag, jag bara står här och känner ångest. Precis så kände Jesus. Och Det finns nedskrivet i Bibeln. Och Han frågar två unga killar, hans lärjungar, vad ska jag göra? Och Han är världens frälsare. Att, jag hoppas det kan ge dig hopp att förstå att den Jesus vi talar om, han vet vad det handlar om att ha ångest. Sen så. Är det så här att här Jesus tog på sig hela världens synd, Han tog på sig alla människors brister och till korta kommande också våra sjukdomar, Han tog på sig alla de förbannelser. Vi har dragit över oss. Men innan han gjorde det så gick han in i en trädgård som heter Gethseman. Och precis innan Han ska gå in där så vet han profetiskt, Han profetiskt. förnimmer det här. Nu kommer jag att bli smutsig. Nu kommer jag ta på mig all skit som någonsin har funnits i hela jordens tidigare existens och också kommande existens. Han är ju den som tar skulden på sig. Det är klart man blir orolig när man är Guds offerlamm, ren som ett lamm och helt plötsligt ska man förenas med Hitlers förfärliga gärningar och alla andra despoter och världsledare, men till och med också dina och mina hemliga ondska, onda tankar och uppsåt. Allt det här, det ska Jesus ta på sig. Och då står det i Matteus 26 och 37, han sökte tröst hos Petrus och sönerna. ängslan och ångest hade kommit över honom. Där följde in hos Jesus. Hans hjärta sa, Nej, men gör inte det här, du är Guds son. Du ska inte bli förenad med all eländighet och sjukdom och synd som finns i världen, bland människorna. Du ska vara helig och ren. Men å andra sidan så säger hans hjärna till honom, det här är Guds vilja. Jag har bestämt mig, det här ska jag göra. Och så har vi då när han sitter inne i trädgården. Det står i Lukas 22, vers 44. Han kom i så svår ångest att han svettades blod. Och Det finns de som har ifrågasatt det. kan man ju inte göra. Och ju det står, det står så intressant att blodet föll ner på marken. Så stora var svettdropparna. Jag har pratat med läkare om det här. Och De berättar att under riktigt stor press, under ångest, och under riktigt stor press, så kan blodkärl brista faktiskt i människans yttre blodkärl. Och det är klart Jesus hade den största press, den värsta press som någon någonsin har haft eller kommer att ha. Det var inte bara en sak han bar. Han bar på all världens synd, elände och mörker. Sen kommer vi till klimax i världshistorien. Det som allting snurrar runt. Golgata kulle, där ett kors har rest upp. Och då är det från Markus 15.34 jag läser. Jag läser några versar innan. där. De som gick förbi hånade Jesus och skakade på huvudet och sa Se på den, han som skulle bryta ner templet och bygga upp det igen på tre dagar. Hjälp dig själv och stig ner från korset. På samma sätt gjorde översteprästerna och de skriftlärda narr av Jesus. och sa, andra har han hjälpt. Sig själv kan han inte hjälpa. Messias, Israels konung, han borde nu stiga ner från korset så att vi får se det och tro. Också de som var korsfästa tillsammans med Jesus smädade honom. Vid sjätte timmen kom över hela landet ett mörker som varade till nionde timmen. Och vid nionde timmen ropade Jesus med hög röst. Eloj, Eloj, lema Det betyder min Gud! min Gud, Varför har du övergivit mig? Och Det fortsätter. Det är en oradramatik, dramatik. Människor har olika tankar. där, varför skriker här? han så här? De hade inte hela perspektivet som vi som läser bibeln idag kan ha. Där vi ser att Gud kan inte leva ihop med någon som har ett syndigt hjärta. Därför måste Gud överge sin egen son, för han har tagit vår plats. Han har gått in i vårt ställe. Han tar straffet på sig. Han betalar böterna åt oss. Men det är inga småböter, det är inga några fattiga hundralappar eller tusenlappar. Här är det med sitt liv. Han gör det i vårt ställe. Han är den som skapar frid mellan Gud och oss. Han kallas för försonaren. Han är den som faktiskt öppnar en väg genom detta på Golgata, genom sitt blod. Och Det är fascinerande att tänka och inse att han gjorde det inte bara för de som stod där runt omkring. han gjorde det för dig som lyssnar nu. En av dem sprang och fyllde en svamp med ättikvin och fäste den runt ett spö och gav till Jesus att dricka. Låt oss se om Elia kommer och tar ner honom. För de hörde honom ropa. Men Jesus ropade då med hög röst och så gav han upp andan. Jag skulle vilja säga utifrån det här, det står ingenstans i Bibeln vad Jesus ropar när han ropar med hög röst där. Men jag ska säga, han har sån ångest. Han har panikångest så han skriker rakt ut. Jesus dör i en panikångestattack. Smaka på den! Det tröstar åtminstone mig. Och vet att Om det är någon som förstår hur det är att lida under psykisk ohälsa så är det Jesus. Det tog livet av honom. Han går in i dödsriket och segern är redan vunnen, för omedelbart när den som är ren från synd har betalat priset för alla andra syndare genom sin egen död, så är han segerherren, han är fursten. Det finns beskrivningar i Bibeln hur han tar dödsrikets nycklar. Hur djävulen bara står där och skakar och inser att jaha, nu förlorade jag makten. Nu börjar en ny era. Och den har varit i 2000 år. Jesus-tiden som vi är inne i. Där Jesus vinner människa efter människa. Befriar människa efter människa från allt det som vill göra oss till slavar. Det som vill binda oss. Och bli frälsta, alltså räddade, och bli överlåtna till honom. Att få bli Guds barn, att bli faktiskt människor som ska få leva i evighet. Jag förstår om det svindlar i din tanke när du hör det här, för om det är nya saker du hör så, så, så kommer du känna, hur ska jag förstå det här? Hur ska jag tänka om allt det här? Men återigen säger jag, Golgata kors, kullen i Israel, där korset blev ställt, är hela universums mittpunkt. All förståelse omkring hur den Gud är, vem han är, varför han gör dattan, det visar han på Golgata kors. Vill du förstå Gud, titta på korset. Där förstår du hur den han är, full av kärlek. Full av vilja att rädda. Mycket upptagen och engagerad i varje enskild människas liv. Inte passiv och loj och svävande på något mål med mycket skägg. Nej ytterst, ytterst nära människorna i en mänsklig gestalt som heter Jesus. Gud måste överge Jesus för han bar frivilligt din synd. Han bar frivilligt min synd. Skuld, skam, Rädsla, svek och ondska, och framför allt vår otro. Allt det här finns i Jesus när han ger sitt liv för oss. Allt detta är som förbannelser som kom över mänskligheten och jorden när vi en gång avvek från Gud. Och då när vi avvek från Gud så började törne och tistlar och växa upp på åkrarna. Det hade inte Gud tänkt, men så blev det när vi fick av från den vilja som Gud hade. Då började en förbannelse. Och just törnen är symbolen för förbannelse, plåga, lidande. Har du stuckit dig på en, en, en rostagg en gång så vet du, oj vad det sitter i länge. Och för oss som har varit med om psykisk ohälsa, eller har det, så måste jag nog säga att det är som att ha törne rakt in i fingrar. Ja, till och med in i pannan. Är det inte intressant att innan Jesus så tar man just denna förbannade törnen och lindar den som en krona och sätter på Jesu huvud och trycker ner den i hans panna så att blod börjar sippra. Han får faktiskt komma så nära mänsklighetens oerhörda lidande som vi samlar under begreppet psykisk ohälsa. Den som har haft ångest, den som haft depression, den som haft sömnlöshet och utmattningssyndrom vet att det känns som att ha törnar in i pannan när det står på som värst. Men detta gjorde Jesus för oss. Detta gjorde Jesus för dig. Och det är därför jag står här och berättar detta. Detta är goda nyheter. Du ska inte leva upp till någonting. Du ska inte pressa dig igenom till någonting. Du ska inte ta dig i kragen. Du ska falla tillbaka in i Jesu famn, för han har gjort allt för dig. Alltså, efter att han hade gått in i dödsriket och avväpnat djävulen, och tagit på sig allt detta elände, så uppstod han på tredje dagen. Och Därför vill jag säga det tydligt. Jesus lever! Han lever idag. 7 juli 2020. Och Jag är långt ifrån ensam och att hävda det. Och därför att han lever, så kan han försona dig med Gud. Därför att han lever, så kan du få uppleva hans kärlek. Han älskar dig, och hans kärlek är på riktigt. Mitt i vår psykisk ohälsa kan vi få bli fria från rädslor, vi kan bli fria från skam och slaveri. Och då behöver inte längre vår kropp ta till ångest. Jag kan inte stå här och säga, kom till Jesus, han tar bort din ångest. Men jag kan säga, kom till Jesus, ta emot Jesus, tro på Jesus. Och din rädsla kommer få möta någonting som faktiskt driver ut rädslan, nämligen Guds kärlek. Du har blivit älskad kanske av en förälder, ett syskon, eller en partner, en vän och du har smakat på kärlek, eller så har du inte gjort det. Men Guds kärlek den övergår långt ifrån den kärlek som vi människor visar varandra. Guds kärlek är så mycket starkare, så mycket djupare. Och den driver ut fruktan i våra liv. Det säger Bibeln. Så jag säger inte att Jesus befriar direkt från all ångest, men jag säger, för det vore detsamma som att säga att eh, Jesus kan befria dig från reflexer, Jesus kan befria dig från eh, smärta när du nyper dig i armen. Det gör han inte. Men Guds kärlek, den äter rädsla till frukost. Och I förlängningen så blir ju det att du inte behöver känna på ångest. I kärleken finns ingen rädsla. Kärleken är från Gud, och kärleken är sann. Och sann. Gud är sann. Eh, Jag vill läsa ett bibelord som understryker det här. från 2,14. Jesus har genom sin död gjort honom maktlös som hade döden i sitt våld Det vill säga djävulen och befriat alla dem som av fruktan för döden har levt i slaveri hela sitt liv. Ett annat bibelord säger namnet över alla namn som kan nämnas har blivit gett till Jesus, både i den här tiden och i den kommande. Tänk på alla de här namnen som jag har räknat upp, depression, ångest, utmattningssyndrom. Tänk att Jesu namn är ÖVER de namnena! Ja, det är inte lätt för oss att tro. som har upplevt det. Men det finns hopp för dig, för namnet Jesus är starkare än alla de här andra åkommorna vi kan drabbas av. Hebreerbrevet 5 säger så här. Medan Jesus levde här i köttet så ropade han högt under tårarna när han bad och han åkallade den som skulle rädda honom från döden och han blev bönhörd och tagen ur sin ångest. Och hur blir nu detta till hjälp för dig just nu här i kväll? Det jag har talat om. Jo, du behöver börja tro på Jesus. Att tro det är att bestämma sig för att det som Bibeln säger att Jesus har gjort för dig, det stämmer och det gäller dig. Den tron räddar, den tron helar, den tron befriar från synd. Den befriar också från sjukdom. Men då säger många till mig, nej, men jag kan inte bara tro att Gud finns. Det går inte. Hur ska jag bara liksom börja tro? Nej, det förstår jag. Det går inte att bara bestämma sig för att tro, för det är inte en intellektuell grej. Det är faktiskt någonting som händer i hjärtat. Och därför talar bibeln om hjärtats tro. Det är ett viljebeslut. Jag vill! Så nu appellerar jag till dig som sitter där i soffan hemma eller var du är. Vill du tro på Jesus så kan du faktiskt få uppleva en kärlek som driver ut oro, ängslan och rädsla. Och på sikt kan det leda till att du inte ska behöva ha ångest. Vi är ganska många som kan vittna om det, att vi har fått uppleva det. Det handlar om ett viljebeslut, inte om att förstå allting. Men detta beslutet är inte faktiskt baserat på massa lösa antaganden, utan på en rad absoluta faktorer. Det har du kanske inte tänkt på tidigare, men hur ska du förhålla dig till bara de här tre sakerna? Universum, hela universum, allt skapat, allt liv, det är en gåta för alla religioner utom den kristna tron. Forskare och filosofer har väldigt mycket öppningar och teorier, men det har inte Bibeln. Bibeln säger exakt hur allt har gått till och hur det är och hur det ska bli i framtiden. Bibeln berättar vad som har gått fel, men hur det kan repareras. Bestäm dig för hur du ska förhålla dig till detta, att den kristna tron sticker ut och skiljer sig i det att den har en exakt beskrivning av både vår samtid, vår historia och det som ska komma. Alltså första delen av bibeln skrevs för 4000 år sedan och där står det saker som händer i den andra halvan. Man förutsade saker som händer exakt i den andra halvan. Saker skrevs i den andra halvan för 2000 år sedan och de sakerna får vi uppleva idag. Hur ska du förhålla dig till det? Det är inget att bara skaka på axlarna åt. Eller det här då, att 2,3 miljarder människor tror på Jesus och tror att han lever. Hur ska du förhålla dig till det? Hur, hur grundlurar man 2,3 miljarder människor? Det är många på vår planet som älskar Jesus, tror på honom och följer honom. Jag har varit i 50 länder så jag vet vad jag talar om. I Asien, Afrika och Sydamerika går tron på Jesus som en löpeld. Det är hundratusentals varje dag som tar beslutet att följa Jesus och ge sina liv till honom för de blir övertygade om att han lever. Hur ska du förhålla dig till det? För det tredje, här står vi, vänner, och ger allt av vårt hjärta till dig. Varför skulle vi göra det om vi inte visste att det här är sant? Vad vinner jag på att säga det här? Om det inte vore att jag vet att det finns en som är med mig, mitt i psykisk ohälsa. Jag vet att han inte överger och jag vet att han har en kärlek som faktiskt kan driva bort min rädsla. Och faktiskt gör att jag på sikt kan få hitta tillbaka till livet. Du har provat ångestdämpande, du har provat antidepressiva, sömnmedel, elbehandling, terapier, mindfulness, KBT och dynamisk behandling. Du har kanske varit inlagd, eller du kanske är inlagd just nu. Jag känner till det mesta om alla de sakerna jag räknade upp där. Men framförallt så känner jag till Jesus. Har du provat honom? I kväll kan du ta viljebeslutet, ja Jesus, nu är det du som gäller. Du kan bara faktiskt sluta dina ögon just nu och tänka på honom som hänger där på korset. Och så ber jag en bön för dig och så ska jag ge dig en rekommendation att ringa upp mina vänner som sitter och väntar på att få tala med dig. Slut dina ögon just nu, så ber jag en bön för dig. Jesus, du är verklighet, du är sannhet, du är kärlek. Du förstår oss hur vi har det när vi drabbas av psykisk ohälsa och till och med ångest. Du vet exakt vad det handlar om. Nu ber jag dig, underbara Frälsare, du som är konungars konung, du som är Guds son du som är Herre, Jesus Kristus. Lägg din hand på axeln till den som sitter hemma eller är annan annanstans. Rör vid dem och låt dem få känna kärleken som övergår allt förstånd. Och Jag ber till dig, Jesus, att mina vänner som har suttit och lyssnat på det här ska ta emot dig ikväll och bekänna dig som sin egen räddare. I Jesu namn. Amen. Nu är det min rekommendation till dig att du ringer vårt call center. Jag har tio av mina goda vänner som jag känner var och en just nu, redo, och som längtar efter att få tala med dig. De vill be med dig, de vill berätta mer för dig om den kristna tron de har även en bok som de kan skicka till dig. som berättar lite mer. Ring det här numret. Var inte rädd. Ring upp det numret. De sitter redo att få samtala och be med dig. I kväll blir du frälst. I kväll blir du ett Guds barn. Det här är fantastiskt. Ge inte upp nu. Följ upp det här med att ringa just nu. Gud välsigne dig.